Kan du sprunga färdigt för idag? Du får hålla med mig, Joakim. Du får då med. Vi sitter på yogabänken. Ja. Först och först. Ja, jag tror det. Vilken? Du gjorde det, va? Kusin frågar kusin. Han bara får hålla. Kusin svarar ja. Jag kan hålla i. Det är lite kallt. En klabbe sitter här. Ja. Ja, hej. Blågiftigt. Ja, men det var kallt här i skuggan. Ja, det var det. Jag tänkte här, det är bara solen som är där. Det var ju kondition till kring här. Ja. Något varv eller två går. Tror du skulle skälla på henne där? Hon så ville att du skulle springa ett varv till den sista. Ja. Men det var nog mest för att testa konditionen. Precis, på hon skulle nog testa lite. Ja, jag hade orkat ända in. Så hon går ut och bara nästa hon och in dem tillsammans med regnen.